Ja, men precis, man vet inte att det ska se corny ut. Nej, men att du skjuter på riktigt så här. Ja. Hej, jag heter Binte Dramme. Vad kul att du gillar basket. Hoppas du får en fantastisk dag. Grattis. Biljetterna släpps den 2 oktober på bak. Tittar du filmar? Ja, jag bara... Manus hatar jag då. Vänt mina grejer.